Det du, ja, men det du säger, det finns massa folk som gör, vet du, eller hur? Tror du det? Ja, det tror jag säkert. Skulle du säga att du rekommenderar The Real Group, ja, eller? Ja, det skulle jag. Ja. Av hela mitt hjärta, da-da, det Thomas Medit. Kina just shows that this is great dimension. And this is great so that it's so we have been watching some telly and now we are gonna make that sort of knäck, which so sort of is butterscotch. What? Butterscotch? What's that? Candy? Butterscotch? Candy? I can't remember the word. Probably. What was it? Butterscotch. Butterscotch. Kina just showed me this great invention you bought last year. Looks like a sort of I can't know the English word for this. Sieve? No, not sieve. You know that effect. But, can you see that? It's a little bowl, and when you press it, it allows you to sort of whatever is in there go out. So I've been doing this. So this thing is it's made for knäck and fudge and stuff, and you just do it like that, and then you sort of fill up. Brut, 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 brut. It's a great invention, and it might not be new, but it's new to me. But we sort of thought that because this fudge is supposed to have almonds in it, and we thought that. If we start by putting the almond in the bottom of the sort of these little, what do you call these? Well, these receptacles. So I did that. These are going to be the vegan ones, and these are going to be the non-vegan ones. I'm going to show you how easy it is to do this. Okay, people, I hope I do this okay now. You see? Isn't it fucking fantastic and so easy? You don't spill anything. I mean, if you do this another way, sort of with a spoon or something, you'll be dropping shit all over. But not with this fantastic thing. I'm not sponsored or anything, but I might want to be, so please contact me. Kina, where did you buy this thing? Ica. Ica. You can buy this thing at Ica. I'm going to buy one possibly tomorrow. Because I need this in my life. So this is the vegan knäck, and knäck translates to like break or shatter. Because I think in the beginning they were shattering. They were just pouring. They weren't putting in like this. They were just pouring it out, and then they sort of broke it up in pieces. So that's why I think though it's called knäck. Now we are just waiting for this to reach a certain temperature. We're not quite sure what it is yet, but it's not there. Nu behöver du bara hålla i den här. Så. Hej! Du behöver inte hålla på någonting, för nu livesänder vi tills vidare. Vi håller på att göra knäck hemma hos Åke och Kina, och det här är knäck. Och det här är en jättesmart grej som man har knäck i. En liten knäckgrej. Jag bara häller i så här, va? Ja. Jag hoppas att den inte smälter och det kokar. Och knäcken har varit uppe i 124 grader, vilket är vad knäck ska vara, tydligen, har jag lärt mig. Och nu får det här nästan vara så. Nu gör man nämligen så här. Man gör... Tjoho, knäck. Så säger man knäck varje gång. Man säger knäck. Det här är jättesmart grej. Om man fyller på de här med, så slipper man inget kladdande med sked eller någonting. Och den här apparaten är köpt på Ica, berättar Kina. Och jag ska absolut köpa en sån här apparat när som helst. Därför att jag kan titta... Hej! Sara Benson, hej! Hej! Jag kan hitta på massan sätt att använda den här. Jag är live från ett kök i Mörbylånga. Och gör knäck så klockorna stannar. Vegansk knäck är det här, och receptet har vi hittat på nätet, tror jag, va? Mm. Titta, så fantastiskt. Den här är så superbra, den här maskinen. Man bara fyller på. Så här. Va? Och det är så. Och för att göra det här hela enklare. Ibland kan det vara så att man... Vi tänkte att man skulle haft mandel i knäck. Smeten. Men då tänkte vi att då kanske det blir stopp. Så att då har vi gjort så här istället.
att vi har lagt mandel, hackad mandel i botten. Och då använde vi den här manicken och hade hackad mandel i så vi fyllde på så här. Och nu var det sista så det blev inte 50. Det kanske är lite kvar i den där, men... Så här får det vara. Då. Då tackar vi för oss. Vi ser. Tjoho! Knäck! Nu ska vi se, avsluta. Avsluta. And now we are cooking the non-vegan knäck. This is the vegan knäck. And non-vegan waiting to be filled. We leave Åke with the cleaning up. Look at that, lovely. Vegan knäck, non-vegan knäck. Look absolutely the same. And don't you mix them up. She's Instagram storing me and I'm Instagram storing her. Goodbye. Bye-bye. Goodbye. Goodbye. Hej då, Åke. Syns imorgon. So, yes, goodbye. So, I have quite a long way home, cause our home is there. And here we are, at home. Så mamma, du har precis kommit hem efter att ha sett, vad heter de? Ja, vad heter de, Bosse? Vad heter de, Bosse? The Real Group. The Real Group? The Real Group. Ja, och du som är då en influencer, mamma. Ja. Känner du att du kan... Går du direkt på mitt chips nu? Ja. Att du kan... Ska du äta mitt under intervjun här? Ja, och det var så rökta. Ja, barbecue. Nej, det är bra. Ja, men då får jag hålla mig fred. Bara bra. Mm. Känner du som är influencer och sånt nu? Ja, jag är influencer och så. Influencer. Du påverkar folk. Det ja, du, ja, men det du säger, det finns massa folk som gör, vet du. Eller hur? Tror du det? Ja, det tror jag säkert. Skulle du säga att du rekommenderar The Real Group? Ja, eller? Det skulle jag. Ja. Av hela mitt hjärta. Det är Thomas Ledin. Ja, sjöng de? Vad sjöng de för låta? De hade gjort många skällar. Ja, mycket egen. Ja. Ja. Om du var en utav de... Sätter jag ett också. Mm. Sätt... Om du var en mamma utav dem i Real Group, vilket stämma skulle du sjunga, tror du? Ja, vilken skulle jag ha? Vet inte jag. Jag ska ha den där lille pojken som, han som sjöng så grov med grov röst. Han var bas. Jag var bas, ja. Och så var han amerikan. Ja. Det var han. Var det han, det han pratade ju bara engelska. Ja, han pratade bara engelska, men jag trodde han gjorde sig till. Så du, om du var med i Real Group så skulle du sjunga bas? Ja. Ja. Då är det bas på sången och bas hemma. Ja. Bas över min son. Ja. Det kan inte börja bättre. Ja. Så mamma, då tänkte jag att du ska få säga godnatt. Godnatt, min skatt. Nu ska jag gå ut och se om jag hittar någon katt. Som har fått natt. Det blir väl bra. Ja, kan du säga godnatt på engelska? Goodnight everybody. Yes. Jag kan platt tyska. Kan du säga? You know. Kan du på tyska också? No. I can på öländska. Godnatt på dig.